land on the opposite shore. Hello, moon. I reach the mysterious sea. Lisas grabb är fortsättningen på Lisas café som drevs av min mor Lisa Velin i nästan 30 år, 28 år för att vara precis. Och den var tvungen att lägga ner för att hon nådde sin pensionsålder plus att det var stambyte och pålning i huset som gjorde att vi blev av med lokalen. Och då, när tiden var inne så hittade jag den här lokalen och fortsatte här då istället. Så bytte jag namn då för att nu är det mitt ställe och inte morsan, så det blir Lisas grabb istället. Det fanns tankar och annat om jag inte skulle hitta någon lokal eller inte kunna få någon hjälp med att fixa till stället och sånt. Men den planen var osäker för att jag har ingen utbildning och sådär. Så att det är svårt att få jobb och sådär. Så det var min enda dröm att få det här att funka liksom. Honestly don't. I should be the last to know. Ganska lika varje dag. Jag är här vid typ 24. Sätter både bulldeg och matbröddeg varje morgon. Halv sju ska det vara klart. Då öppnar jag. Och sen gör mackor och fika och ibland beställningar. Stänger halv fyra. Öppet måndag till lördag. Det är väl samma som Lisas café. Det är alla möten, alla blandningar av folk. Vanligt svensk fika, inget tjafs, enkelt, man plockar själv, alltid färskt och hembakat och ja, ligger på Söder. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Jag tror stammisarna följde med för att alla hängde där dagligen. Det var deras vardagsrutiner. Det var så många som hade som mötesplats och dagliga rutiner. Helt plötsligt skulle det bara försvinna, ungefär som att någon dör liksom. Hej, jag heter Viktor Eriksson. Hej, hej, jag heter Alfredo Santamarina. Jag brukar komma hit därför. Ja, det är alltid trevligt, gott och man känner sig hemma. Det är trevligt att komma hit för man kan prata med alla nya människor. Det är som en familj som samlas här och har trevligt. Goda bullar och kaffe är gott. Nice. Bara dig. Alla ville att det skulle fortsätta och inte ta slut. Typ så. Välkommen till Bergslätt. Telefonnumret kan jag inte när de frågar affärer och så här. Jag hoppas på att köra på tills jag vill pensionera mig. Typ 28 år till i alla fall kanske. 28 och ett halvt i alla fall, så jag slår morsan. Så länge jag tycker det är kul och så länge jag orkar och är frisk. Och jag har inga planer på att byta jobb i alla fall. Det känns som att det här är min path in life. Tack för idag! All in this I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly. I should be the last to know. All in this, I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know.